Hållbara medarbetare för oss på GKN innebär att vi prioriterar och ger förutsättningar för fysisk och mental välbefinnande och hälsa på arbetsplatsen. Det är en absolut nödvändighet för oss och för oss alla. Vad det innebär mer är att väldigt, väldigt viktigt är att man skapar inspiration, glädje och inte minst mod. Mod att trivas, mod att våga säga vad man tycker och därmed skapa ett bättre företag för framtiden. Vad leder allt detta till i slutet? Ja, det är väldigt självklart. Värde för kunderna. Värde för aktieägarna. Det är det vi ofta pratar om. Men också värde för samhället där vi alla verkar och bor. Och sist men inte minst, värde för medarbetare.